varmt det är. Hallå, hallå by the way. Idag är det torsdag, jag höll på att säga fredag, men det är torsdag idag. Så idag blir det en lite spontan vlogg. Jag ska bara till Karlstad, fast nej, det ska jag inte. Jag ska vidare till Skoga sen. För under helgen så ska jag göra en helgvlogg som jag röstade ut på min Instagram. Att många av er ville se en helgvlogg när jag är ute på sjön. Så resultatet blev fler ja än fler nej. Så nu har jag gjort en jäkla packning i alla fall. Jag ser det, en stor jävla weekend bag där och så en kasse där. Så att nu står jag bara och väntar på bussen tills den kommer strax efter 4. Och jag måste faktiskt iväg och leta en bikini, för jag provade bikinis häromdagen. Alltså, det finns vissa bikinis som passade. Men själva överdelen passar inte alls. Jag måste in till Karlstad och hitta en ny, annars har jag ingen bikini att bada i under helgen. Jag vill inte liksom bada övernäck, eller vad heter det? Halvnäck. Så att ni får hänga på med, och hänga med mig till Karlstad när jag jagar bikinis. De har hoppat ett par solbrillor till att börja med på ett par kortbyxor också. Nu ska jag leta bikini. Ingenting på Gina Tricot, så jag går in och kollar på Kubus. Fan, ingenting på Kubus, så jag har hittat bikini över det. Jag får springa och jaga vidare efter bikinis, tror jag. Jag får gå in på H&M sen, tror jag. Nu hittar man en bikini över det för en gångs skull. Jag har en jävla tur. Så nu måste jag raka vägen till busstation. För nu är jag trött på att gå runt i den här stan. Solen skiner, det är varmt och gott ute. Jag ska bara hämta mina väskor i ett inslängt skåp också. Sen vann innan den skogsbuss. Så jag sen till Madde. Så får jag se om jag filmar mer då. Men det är inte så länge. Ja, nu sitter man på bussen nu då. Där på väg. Varmt as fuck. Inte brått. Klockan är nu typ 18.56. Jag trodde att jag skulle ta en buss kanske strax efter 18, men nu blev det nästan 7-tiden. Så fort jag är framme hos Madde, då blir jag lastad av den här klassen och det som jag köpte idag. Och sen ryggsäck plus en weekend bag. Så det är fullt med grejer jag har med mig. Så ja, vad säger man? På väg till skolan i alla fall. Så mycket mer så här blir det nog inte. Eller så här roligare blir det inte. Men får se om det blir mer kortfilmande och som hade det där. Och kanske redigerat för det. Ja, nu har jag i alla fall att jag hittar en bikini. Jag hittar en inne på stadion. Jag leder som en dåre på H&M och jag letar på Lindex och resultat. Men det fick bli en på stadion. Nu har jag anlänt hos Madde, så nu ska jag gå ut och äta kycklingssallad, för jag har inte ätit någonting hemma. Så mer än så blir det inte. Eller ja, kanske filma lite när vi tar oss lite jordgubbsvin sen. Det får man se. Och efter det så blir det inte så mycket mer. Men ja, ciao så länge. Ja, då var det kvällen här nu då. Och här kör det lite rockmusik som kusinbarnet Marcus och hans grupp kör på Spotify just nu. Och här blir man bjuden på vin som heter Sumbali. Ja. Och Madde har startat igång en liten eld här som jag ska filma strax. Här har vi den mysiga elden. Eller ska vi säga som du säger, vad konstigt du pratar. Nej, men på värmländska vägen. Ja, på värmländska, vet du. Den cozy elden som Madde har fixat här då. Skål. Skål Madde. Nu kommer världens bästa låt. Lagom till skålen. Ja. Så det får väl
Ska passa på att bjuda på en liten osminkad mig. Det brukar inte jag göra i normalt fall, men så här ser jag ut osminkad. Fick ni se det också? Trevligt för er. Skål den här fredagskvällen. Så blir det här ett avslut under den här fredagen. För sen kommer en helgvlogg på sjön. Jäpp, jäpp och skål. Så glöm inte att prenumerera och likea den här videon och lägg gärna kommentarer vad ni tyckte om den här lilla vloggen som jag gjorde i Karlstad idag och den här lilla stunden som jag var och ska filma det. Så ses vi när jag kommer upp med en sjötur ut på sjön med bästa kusin Madde och Peter.